SVT hade en bra journalist en gång som visade en H&M-t-shirt. Jag tänkte gräva i min gamla garderob och hitta det här Made in Bangladesh H&M-t-shirt. Och ser man på en arbetare i Bangladesh tjäna, så är det mellan 1-3% av värdet på den här t-shirten när den säljs. Det är månadslön på 300 kronor. Vinsten från den här t-shirten, efter det att investeringarna är betalda, 60% av t-shirten är egentligen vinst. 30% av vinsten återinvesteras i nya H&M-butiker och nya reklamkampanjer och jippon för cheferna och hej och hår. Men pengarna som blir över efter man har lyxspenderat det längst upp i toppen i företaget, det är 30%. Det är en tredjedel av t-shirten som då man inte vet vad fan man ska göra med. Liksom. Nu har vi försökt att bli av med pengarna, men det är en tredjedel som är kvar. Hälften av det här... Som tur är så kan man bara skära ner, så man måste ha en sax också. Hälften av det då, det går rakt ner i aktieägarnas fickor. Och en tredjedel av det... Den här biten, den hamnar i bakfickan på Stefan Persson. Och det ska jämföras med den här biten som har suttit i 12 timmar och sytt de här tröjorna. Och bara för en liten siffra, så jag tycker inte om siffror så mycket, men vi skrev fel i offensiv. Det är inte 5 miljarder han får i aktieutdelning, det är 5,6 miljarder. Det är bara en felräkning på 600 miljoner. Ja, det spelar väl inte så stor roll när man ser provocenten på det då. Så frågan är det en kris? Alltså, de här de pratar om att det är kris. Vi måste sänka lönerna. Vi måste dumpa våran valuta. Men samtidigt så finns det otroligt mycket pengar som man inte vet vad man ska göra av. Och den här krisen, det finns två sätt att sänka valutan. Dels är det ju att man ser till att dumpa valutan. Den andra delen är att dumpa lönerna. Och det är det vi ser nu som arbetsgivarna kör, även nu i Sverige och runt om i hela Europa. Det är att attackera arbetarnas villkor och kräva lönesänkningar. Och vad kommer att hända om inte att... Ja, på kort sikt, på jävligt kort sikt så kommer vinsten att öka. Men det jag tänkte prata om var egentligen klimatet. Men så länge inte den här krisen är löst, så spelar det ingen roll vad vi säger om klimatet. Det här är grunden till klimatet. Den enda lösningen på klimatkrisen är att göra sig av med kapitalismen. Ser man toppmötet i Köpenhamn, så var det massorna som gick till FN och bad och bönare och EUs toppar att snälla gör någonting. Nu kommer det rapporter som visar på hur Arktis smälter. Världsbanken säger ni glöm 2 grader, nu är det nog 4 grader om det är under det här århundradet. Ingen höjer ögonbrynen längre. Det finns inget förtroende för att EU, FN eller IPCC eller vilken institution som helst ska kunna lösa den här krisen. Och nu ser man nu då, så är det ju, alltså Australien har brunnit ner och sen översvämmats, och nu senast där med matskandalen. Och det är inte bara hästkött, man har beslagtagit 250 ton av ekologiska varor, falsk olivolja och annat. Alltså det är en total matskandal i Europa som håller på att rullas upp då. Under det här året så blir det möjligheter för oss att återväcka den här frågan. IPCC ska ha en konferens i Stockholm i september. Det blir ett nytt stort EU-toppmöte i Warszawa. Vi måste peka på kapitalismens barbari på alla fronter och höja den socialistiska profilen rejält här.